Tretton el joe mate et be o tretton tio e mate et a. I en butik arbetar fem män och sju kvinnor. Hur stor är andelen män? Så totalt fem män. Fem män. Och sju kvinnor. Jag måste prata lite fortare. Vi har A. Det är 12 stycken som jobbar där. Hur säger jag? Män. Här är vi 5 tolftedelar. Och B. Här är vi kvinnor 7 tolftedelar.